Hej på er och välkomna till den sista videon som jag lägger upp på kanalen för 2020. Alltså snälla, så sjukt. Och det blir då att jag ska göra min januari månad i min bullet journal. Men innan vi sätter igång och pratar om bullet journaling så vill jag bara ge ett stort, stort tack för all fin respons som jag fick på min förra video. Min årsresumé-video helt enkelt. Alltså jag jobbade på den videon i så många timmar, ni anar inte. Så att sen få läsa er respons, ja, jag blev så glad över det. Och när man ser den videon så förstår man verkligen att det har hänt en hel del för mig det här året, vilket är väldigt kul. Men någonting jag inte hade med i den videon, det är ju att jag faktiskt började med bullet journaling 2020. Och det är jag väldigt glad över också, för att ni märker att jag tycker att det är väldigt kul. Och jag har gjort nu såna här bullet journal videos hela det här året, och ska fortsätta med det 2021 helt enkelt. Och ni ska få följa med på det också såklart. Så jag är skittaggad nu på att vi ska göra januari-sidorna. Den här videon kommer dock upp alltså något sent. Alltså jag hade velat ha upp den några dagar tidigare, för att nu är det nyårsafton när jag lägger upp den här. Men det har berott på att jag har haft så mycket jobb. Alltså ni anar inte. Det enda jag har gjort är att jag har vaknat, filmat, redigerat, publicerat och filmat mer och redigerat mer. Och jag är helt slut. Alltså jag har inte fått mycket julledighet alltså. Så att den här nyårshelgen ska jag ta det lite lugnt, tänkte jag säga, men jag kommer på att jag ska ju vlogga. Men nog om det, hoppas ni förlåter mig i alla fall att den är lite sen. Så nu ska vi då göra den första månaden i min nya bullet journal. Och jag fick så mycket frågor om den här bullet journalen. Den kommer då från Amanda Ridgelys egna märke. Jag fick jättemycket frågor om tull och frakt och så. Och jag kommer inte helt ihåg om jag behövde betala tull. Jag antar det i och med att den är ifrån USA. Så jag tror nog att jag gjorde det faktiskt. Så att det får man tänka på. Men jag vet inte, det kanske står när man beställer så här vad det kommer bli för frakt och sånt där. Det antar jag. Det står väl, ni får testa och göra en beställning och inte helt klicka igenom den och se vad som står. Men jag är jättenöjd för att den här sidorna på den här boken är väldigt bra. Liksom att det inte blöder igenom med pennorna. Så att det är jag väldigt glad över. Temat som jag har valt för den här månaden, det är ett tema som jag hittade på Instagram. Så att jag ville jättegärna återskapa det temat, för att jag tyckte att det var så fint, passade mig perfekt. Och det har ju då inslag av BTS, som är en K-pop grupp som jag älskar och har gjort sedan, jag vet inte, 2017. Så den lilla rosa kaninkaraktären som ni kommer se på de här sidorna, det är då en BTS-karaktär. Alla i gruppen har då en animerad liten figur som representerar den medlemmen helt enkelt. Så att den här rosa kaninen, det är Cookie som den heter. Och det är Jungkooks liten karaktär då helt enkelt. Så jag tyckte det var så gulligt. Och jag har inte gjort någonting i min bullet journal som har med BTS att göra. Så därför återskapar jag det här temat i min bullet journal denna månaden. Så det är inte jag som har kommit på det själv. Så att vi har det klargjort liksom. Nu sätter vi igång. Så på framsidan har jag nu sketchat ut en måne med moln i bakgrunden. Och sen så sitter den här Cookie på månen och fiskar. Så han har fångat en stjärna då. Alltså verkligen en sån bra idé av den personen som skapade den här spreaden. Jag tycker verkligen att det är så gulligt. Och jag använder ju då vattenfärg för det här. Och jag köpte den här vattenfärgen på ICA någon gång. Så att det är ingen fancy eller så. Men det funkade jättebra. Det blödde inte igenom sidorna. Men som ni kanske vet från kanske när ni var små, när man använder vattenfärg så blir ju sidorna lite knyggliga. Så därför måste man pressa boken sen i efterhand när man är klar. Jag gillar verkligen liksom att det är så mycket blått så att det blir väldigt mycket färg liksom. Och sen så har man då den här lilla rosa kaninen som också så blir en pop of color med något annat liksom. Och det kommer följa med på alla sidorna, vilket jag tyckte var så nice. Och sen så skrev jag då januari neråt längs den högra kanten helt enkelt. På den vänstra sidan så kommer det vara ett quote. Och det kommer jag gå tillbaka och skriva när själva färgen har torkat. Så ni kommer se mig använda hushållspapper och lägga ett ark när jag är klar med en sida. Så att allt torkar bra och inte kladdar runt och så. Nästa uppslag så har vi då monthly overview. Där vi har hela kalendern för månaden stort.
Och här har vi då små fyrkanter för varje dag och de är 5x5 prickar. Och emellan varje så är det ett mellanrum med en prick då. Och sen då längs kanten så är det en ram där jag målar moln och då den här cookie-karaktären som är där också. Jättesmart att göra en sån ram, för då blir det att man får in temat och man fyller ut sidan. Så det gjorde den här personen väldigt smart när den skapar den här spreaden. Så skrev jag då januari och dagarna. Jag vet inte helt vad det här fonten heter för hur jag skriver januari, men det känns lite så här typewriter-aktigt eller vad vet jag. Men jag är skitnöjd över det här. Jag tog också målarfärgen och gjorde som lite skuggor på varje dag, vilket gör att det händer lite mer, liksom får lite kontrast och sådär. Så det tyckte jag blev väldigt fint. Jag gillade liksom att det blev olika styrka på färgerna beroende på liksom hur mycket färg och vatten jag tog. Så jag gillade det, liksom att det hände lite olika på varje skugga. För nästa uppslag så har vi mood tracker och gratitude log. Den här gratitude loggen, den skapar jag själv och hade inte den här personen gjort i sin bullet journal. Men för mood trackern då så är det som trådar som hänger ner med stjärnor och lite andra former. Och då har jag då ritat ut ett stort moln där det står mood tracker. Och sen fyra små stjärnor som jag fyller i sen med vilka färger jag vill använda då helt enkelt för den här månaden. Jag tror att det kommer bli så fint sen när det är ifyllt verkligen. Och sen så har vi då gratitude log, väldigt enkel sida. Jag tog den blåa vattenfärgen längs kanterna och sen så har jag då ritat ut den här stora fyrkanten där jag varje dag skriver ut vad jag är tacksam för helt enkelt. Och längs kanten till vänster där siffrorna står har jag då målat med rosa vattenfärg för att också då få in det här rosa från cookie-karaktären. För nästa uppslag så har vi då min ekonomisida som jag gör varje månad. Här vill inte jag spexa till det för mycket och jag vill ha det väldigt simpelt för att det är just en ekonomisida. Så att jag gör ju som vanligt med vilka kolumner och sånt som jag vill ha med. Och sen så har jag bara tagit blå vattenfärg och målat runt för att få in det blåa. Och sen på expenses tracker så gör jag varannan rad med rosa vattenfärg för att också få in det rosa. Ändå liksom att jag får in temat på den här sidan, men att det är simpelt och clean liksom. För nästa uppslag så har vi en sida som den här personen gjorde som jag alltså älskade. Jag hade ingen aning om att det här existerade innan. Och det här kommer jag nog ta med mig framöver för resten av månaderna tror jag. Och det är då en self-care tracker. Så då ritar jag då ut månaden i något mindre boxar. De är 3x3 prickar. Och sen där nere är en liten ruta där jag skriver ut massa olika self-care saker. Så som exempelvis att lägga ansiktsmask, hårmask, plocka ögonbrynen, stretcha, gå på en promenad, städa, inte använda sociala medier och så vidare. Man kan fylla i massa olika saker som man själv gillar och uppskattar. Så då om jag har gjort något av det här kan jag fylla i det på den dagen. Så att man kan ju försöka göra någonting varje dag, något smått eller kanske några gånger i veckan. Så för att ändå ta hand om sig själv. Jag tyckte alltså det var en så bra sida. Jag är ju väldigt så att jag vill jobba på self-care, self-love och sådär. Man måste jobba på sig själv för att det ska kunna bli en utveckling. Det sker ju inte automatiskt.
utan det måste man jobba på för att lära sig att älska sig själv och så. Och sen så på den högra sidan så skapade jag ett quote för att fylla ut, för jag hade inget annat att sätta på den här sidan. Och då ritade jag då ut en måne och stjärnor för att det passade in med temat. Och jag skrev quotet: "Went outside and saw the moon and it made me think of you." Gulligt. Och så tog jag det blå vattenfärg och målade lite runt så. Och sen så har vi då weekly spreaden. Den här är rätt simpel. Det man gör egentligen är bara att man räknar ut vart mitten är på båda hållen. Och så drog jag bara ett blått streck där helt enkelt. Och sen uppe i det vänstra hörnet så skrev jag ut januari. Jag skrev ut hela månaden. Just det, jag kommer dra över ett streck på vilken vecka det är. Det glömde jag göra när jag gjorde den här sidan. Men där så ritade jag då ut moln, en måne och då cookie-karaktären återigen. Och sen så använde jag mina stämplar för att då skriva ut dagarna helt enkelt. Jag tycker om liksom när det ser lite typ rörigt ut, eller vad man ska säga. De behöver inte vara helt spikraka liksom. För det ger verkligen den här handgjorda looken. Och sen så råkade jag ju skriva lite fel med siffrorna. Jag skrev ju på fredagen 32. Det finns ju absolut ingen dag som heter 32. Jag försökte rätta till det, jag får jobba lite på det och måla över med lite vitt och så. Men annars, enkel sida. Och det, mina vänner, är min januari månad i min bullet journal. Och jag tyckte att det här blev så kul. Verkligen färgglatt och roligt, och det var väldigt kul liksom att få använda vattenfärg. För det gör jag ju inte alltid. Jag har gjort det i en månad tidigare. Och det var när jag gjorde Animal Crossing. Visst hette det Animal Crossing, det här spelet? Jag var besatt av det på Nintendo Switch. Det måste jag ta upp igen. Så kul. Men jag gjorde i alla fall en sån månad och då använde jag vattenfärg. Men nu tog jag tillbaka och gjorde vattenfärg och jag tycker det är kul. Jag behöver dock ta och pressa min bok lite, för att just med sidorna som jag berättat, de blir ju lite wobbly. Men jättekul liksom att börja det nya året med en ny sida, det här med self-care tracker. Jag tror verkligen att det kommer bli en väldigt bra grej och det behöver man. Alltså fatta hur mycket self-care-grejer jag har just i min bullet journal. Att jag har mood tracker, jag har gratitude-log, nu har jag self-care tracker. Alltså, det är faktiskt skitbra. Så att det är jag väldigt taggad över. Så tusen tack för att ni kollade på den här videon. Jag önskar er verkligen ett gott nytt år och ta det nu lugnt ikväll. Inte för att man kan göra så mycket. Jag kommer själv bara sitta hemma och ruttna i min soffa. Nej, jag ska spela bingo för 17. Det ska jag se fram emot. Jag kommer vara själv på nyår. Tjoho. Men tusen tack för att ni kollade. Vi hörs helt enkelt nästa år. Alltså om några dagar. Men ja, ha det så bra. Vi hörs. Hejdå.